Okej, Anton Gallefors, ni har 2-1 i matchen nu. Underbart. Vad är det som avgör idag? Ni har ju kontroll över alla 40 minuter egentligen. Ja, det tycker jag. Lite som vi sa efter förra matchen, att vi ville hålla dem under 80 poäng och de gör 70 poäng på hemmaplan. Då är det svårt att vinna. Så att, vi är jättenöjda med vår defensiva insats, och det är det absolut viktigaste. Det blev lite nervöst den sista perioden. De kom igång lite grann. Hur känner du det? Ja, men de har många jätteduktiga skyttar och det svänger fort. Liksom. De fick fortfarande ganska bra trepoängsskott tycker jag, inne mot fjärde där. Och hade de dragit det sådana hade det varit mycket jämnare. Så att, det är starkt av oss att hålla ifrån på bortaplan. När det var ju nästan fullsatt tror jag. Så att, det var jättekul. Och nu avgör ni på tisdag? Absolut, nu har vi hemmaplansfördel. Så nu är det bara att smaka in det i mål på tisdag. Och så till sist då, vi zoomar in lite grann, men hur går det med slutskägget? Jag jobbar, jag kämpar. Jag vill inte säga att jag är sämst i laget, så du får fråga någon annan. Men jag kämpar på som fan. Ja, jättebra. Grattis till det här. Tack.